Jag är inte rädd för monster, för de skrämmer inte mig. Fast de försöker några konster, får de lov att akta sig. Jag är inte rädd för kottar, för de säger aldrig något. Fast jag är blyg för äppelskrottar och får hicka utav knott. Jag är faktiskt rädd för russin, är det konstigt att förstå? Jag har träffat flera dussin och de var så dumma så. De är små och de är fula och de gnäller nästan jämt. Som en skrynklig liten kula, det är klart att man blir skrämd. Aldrig någonsin var gör och försök inte få buss.